my god. Den är plantad för er. Mm. Inte mitt på site. Den är liksom nära. Åh! Tar du det här, Johan? Då ska jag knulla dig när vi ses. Oh. Demonen! Oh. Ja, oh, alltså vilken demon du är! Ge grabbar en glock. Alltså... Jag sticker mot B, jag hänger med Anka. Nu jävlar Anka, ska vi knulla dem. Knulla mig Anka. Ah, de är ju för fan hur nära som helst! Okej, jag måste ladda dem, sen knullar vi vidare. Jag också. Ah, de laddar! Ja, nu är jag knullad. Men. Det blir lugnt. Bottleflip! Nej, bottleflip! De kan läcka yes. Alltså, de hade det här. Ja, jag tror de går tillbaka gubbar. Har du tagit bottlespel? Håll! Jag håller connector under. Bomb! Jag skiter i hål. Vänta, okay. Vad betyder det? Att de kan komma hål? Ja. Ja, då tar jag hål. Vad kollar du, Anita? Ja. Jag är bäst! Alltså med bottleflippen i mitten alltså. Oh my god, det där är en highlight om ni någonsin sett den. Alltså, fy fan vad coolt. Ja. Wow. Ja. Oh, det här är Safira. Oh my god! Gubbar, jag hittade Safiras själsfrände. Kolla på den här. Den har en sån sticker som Safira har. På samma ställe. Har, ja, och det är den rare stickern. Ge tillbaka ja. Safira med dig. Jag fattar inte vad Safira är. Så, ja. En låg. Två kommer där lång. En till låg. Han var det. Oh! Are you kidding me? Nice. One in pillar. Sista mot dig nu. Han är död. What the fuck? Är jag så bra på detta? Ja, 14 skott, men det klarar vi oss på. Kan ni springa iväg och savea så kan jag sitta bakom pv-solen. Jag slår direkt ner. Han går mot CT. Nej, vi kommer inte. Han har backat mot CT. Nice, gubbar. Alltså, jag är så jävla bra! Såg någon det där, eller? Vad händer? 14 skott, det klarar man sig på. Tre. En till. Bra, Macke! Snyggt. En brukar smyga in här. En A. Oj. Vilken runda jag måste. Jag lägger en avskjuten. En till rushar bak. Bra trade. Det är en spån! Nej, men slut! Kommer han ut och rensa eller? Han fick oss alltså. Oh, nice. Oh. En mot en. En mot två. Oh! Åh, oh, det
är så fint! Oj, oj, oj! Let's go! Jag kommer. Bomb, gå B, A, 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 bomba. Ja, jag är på well aware. Jag har den mid. En till mid. Jag är bäst. Död, jag är också bäst. Jag är bättre än dig, Kalla. Jag är bättre än. Ja, men vad fan! Sista killen, sista killen vinner. Ja, ja. Sista killen vinner. Okej. Jack. Ja! Alla HS, enkelt. Sämst är du, Kalle. Sämst är du. Pool. Åh, Kalle Balle! Ja, yeah, nice Mossen. What the fuck? Åh. Oh. Var ligger bomben nu igen? Nere nära A. Det står väl på A. Det tillhör mitt. Och en hiss. Inga sandbags. Två på A. Han har AK nu. Jag hinner va? Ja, du hinner B. Mossen är på väg in på A från andra hållet. Ja, bara kör B nu. Det kan... Kolla hörn, annars borde det vara clear. Kom mot B. Snyggt. Måste vi kan göra play sist. Två stycken toa mot långa. Två långa. Okay. Kort död. Kör B. Och en på sight. Skit. Fasiken. Jag smokar heaven och så försöker vi inte gå B. Vad i helvete? Där kommer en flyg. Mot två halk. Är det bakom mig? Du har en sight nu. Även är clear. Fan! Snyggt! Ja, det ligger i hörnet. Där. Aj fan. Nice. Det här är bra. Då kan du springa va? Aj då. Det är en riktigt jävla bra ace, gubbar! Hallå eller? Det är A, det är A. Det är så sandbags. Kom tillbaka korta. Nej men hur fan kom de i så jävla hot? De är ju kort. Noll damage av den här granaten. Han är så kittad. Kan han dö eller? Två korta. Ja, det var bara en kort. Där, ja. Hur tog jag noll damage av den här? Mot A, här jag släpps. Han dör. Oj, en korta. Nice. Bomba två. Jag bombar. Skitbra. Åh, han är där. Han är bakom dig. Där då. En AVP upp till höger. Nice. Jag tre rädda A då. En upp på Astralis. Planta default då. Ja då. Den smoke där vi skulle sett faktiskt. Du måste ta på jävlar. Det är bra. Nej! Fan, han kan ta förbi dig! Åh, oh, bredvid dig! Ja! Ja! Hanterat! Hanterat! Jag sa inte dig. In och planta nu. Aj, fan.
Bra avsnitt så här. Head of sight, sight. Du är galen. Kort. Nej. Åh, kort ja. Du är faktiskt galen. Snygg guys. Helvete. Okej, så. Är skadad på dem. Fan. Och det fick han. Grim. Tåra. Jag tror på er. Kommer ner nu. Jajamän. Ta bomben. Snesa, stick med bomben till A alltså. Ja, jag har den, ja. Men gå tillsammans i alla fall. Grim, du är inte tradebar just nu. Vadå? En mot kort också, en mot kort. Så en på varje sajt, typ. Så. Han är här någonstans. Jag hörde honom kort när jag dog. Åh nej. Kniv. Oh, nej! Åh! Oh. Den gör hon faktiskt. En sekund. Jag har noll. Bra. Bra. Ja. Jag är så jävla bra, vad händer? Det kommer en bakom oss. Nej! Attans. Det var rätt lite. Du är så jävla vass. En är en lower mid, ja, men det har du stenkoll på. Du är för duktig alltså.